En magisk dag helt enkelt. Jag vill påstå att nästan första gången vi är med och vinner någon tävling. Ja, vinner gjorde vi inte, vi blev ju trea. Vad tycker du om dagen? Ja, men det var fantastiskt hur vi kan komma trea. Vi vann ett presentkort här på 1000 kronor. Och två gubbar som inte kan svinga ordentligt eller putta ordentligt. Ja, ickat frakt. Vi kom trea och det är jätteroligt. Så att, det har varit en fin dag, bra arrangemang, det var väldigt många. Ja. Jag bränner sista putten på ett par fyra, annars då hade vi vunnit. Så att, men trea är inte fyska. Ja, jag brände något också kan jag säga, så du var inte ensam ansvarig. Men vi spelade bra ihop så in i helskotten. Ja, det gjorde vi. När du skorade så skorade inte jag.